Jag visste idag som farmor och farfar kommer på middag. Städningen står förstås först på dagens arbetslista. Med dammsugaren som städhjälp. Och det här är en modell ur Philips sortiment prisbilliga dammsugare. Och den kostar bara 265 kronor. Med sugreglaget kan sugkraften ställas in precis lagom. Så att till exempel de lätta och luftiga gardinerna inte följer med när man dammsuger dem. Det finns munstycken för alla ändamål. Den tar liten plats i städskåpet och står stadigt. Och man kan också hänga upp den i en speciell bygel. Som nummer två på dagens program står strykningen. Med Philips ångstrykjärn behövs ingen stänkning när det gäller lätta och tunna tyger. Det är bara att fylla på vatten innan man ställer in på ånga. Järnet blir varmt på en halv minut och grabbens skjorta eller unga frökens klänning stryks nu lika lätt. Till pappas byxor används en torr presstrasa. Fuktigheten kommer ju från själva järnet. Philips rekommenderar destillerat vatten, men om man använder vanligt vatten så behöver de kalkavlagringar som kan uppstå inte bli något problem. De kan helt enkelt borstas bort sedan den här plattan lossats. Och naturligtvis kan järnet också användas som vanligt termostatjärn. Det är faktiskt två järn i ett för 85 kronor. Men nu väntar mammas och barnens lunch. Det ska bli potatismos till den stekta korven. Och på ett ögonblick är Philips elvisp klar till användning, som sätts ner i grytan innan strömmen knäpps på. Och stängs av igen innan vispen lyfts ur. Och det har bara tagit några minuter att göra det lätta och porösa potatismoset till vardagslunchen. Naturligtvis är det bara visparna, inte hela apparaten, som ska diskas. Majonesen till salladen som ska frästa gästernas gommar är det också enklast att låta elvispen klara av. Vispa i ett högt och smalt kärl så att det inte stänker. För här går det undan. Det är ingen risk att majonesen skär sig. Lite smaksättning. Och så är den klar. Blanda sen i frukt och grönsaker allt efter tycke och smak. Och det blir en härlig sallad som för att kunna serveras fräsch och sval förvaras i Philips rymliga kylskåp. Det har förresten en extra finess. Tryck in knappen och skåpet avfrostas automatiskt. Ägget ska faktiskt inte vara till sockerkakan, för den finns redan klar i frysskåpet där det finns gott om plats för djupfryst. Nej, ägget ska tillsammans med apelsinjuice och lite socker vispas till en uppiggande dryck. I ett sånt här litet glas räcker det att använda den ena av de två rostfria visparna. Och ni kan köra den en hel halvtimme i taget när så behövs. Elvispen kan användas till mycket. Den kostar 75 kronor. Men nu närmar sig middagen. Salladen som vi redan sett klar ska serveras till kall tunga. Och så var det efterrätten, ja. Sockerkakan som nu har tinat upp ska bli till en läcker tårta. Och mamma får god hjälp med vispningen av grädden. Som hon sen smaksätter med pulverkaffe och låter den härliga mockagrädden kröna desserten. Med vindruvor som smakfull garnering. Smakfullt garnerad är hon själv också, åtminstone om pappa får säga sin känsamma mening. Och det får han ju.